Häfte, meddelanden och vandringen. Meddelande 3. Ordlista 3. Skriv på ditt språk. Ett gym, gymmet. En skola, skolan. Vatten, en flaska. En vattenflaska. Ett språk, ett café. Ett språkcafé, ett bibliotek, biblioteket. Vellinge 2017-04-03 till vårdnadshavare för Sofia i klass 8C på Framtidskompassen. Torsdagen den 17.4 har skolan idrottsdag. Alla åttor ska åka till gymmet på vandringen klockan 8.00. Alla barn ska ha idrottskläder, vattenflaska och handduk med. Klockan 13.00 ska vi gå till språkcaféet i biblioteket. Vi slutar klockan 14.00. MVH, Katarina Persson, mentor i klass 8B. MVH är ju kort för medvänliga hälsningar. Lyssna på meddelandet igen. Skriv av, kopiera meddelandet samma här.